each other's eyes. Tired snowflakes are coming down. Collapse into... Här är en av många favoritplatser. Hej babes och välkomna till en ny vlogg. Hörrni, det är dags för en helgvlogg. Idag är det fredag. Som ni ser, jag har varit och tränat precis. Superhärligt. Och ja, tänkte starta igång den här dagen. Idag har vi faktiskt lite saker att göra. Som ni såg här på morgonen så har vi faktiskt tränat Teddy till att ha sele. Han fick ha ett sele på sig för första gången, inte alls länge. Utan han fick liksom bara testa och ha på sig selet. Och anledningen till det är att vi tänker att när vi flyttar till hus... Alltså jag kommer inte våga släppa ut mina katter. Aldrig i livet. Då, alltså, Hedda har ju majoriteten varit en innekatt i sitt liv. Och jag är så himla rädd att hon ska springa bort. Eller, alltså hon är så försiktig. Så att det är min livsmardröm. Men samtidigt så vill jag ju inte att katterna ska bara få vara inne hela tiden. Utan min dröm är att... Och min plan är att när vi flyttar till hus... Så ska vi ha dem i typ en i koppel, ett bra sele. Jag ska kolla efter något riktigt bra sele. Och så ska vi ha dem liksom fast i en lina. Så att de ändå får gå ute på gräset lite grann och kanske jaga lite och sånt där. Men självklart under uppsikt. Vi lämnar dem ju inte där och går iväg liksom, utan under uppsikt liksom. För det tror jag faktiskt att de skulle gilla. Alltså nu när Teddy har fått smaka lite på att vara ute på balkongen, alltså han är helt galen. Jag tror nästan vi måste ha, alltså för vi litar ju inte på honom, speciellt nu när det är tomt. Och jag har ju inte ställt ut några blommor än, så då är det liksom en liten skarv liksom längst ner. Och jag är lite rädd att han ska såhär tippa emellan, för jag tror faktiskt att han kan göra det. Så att ja. Så att vi funderar på att kanske ha han lite i koppel tills blommorna och sånt där kommer upp. Och sen får vi, ja, kattungen säkra hela alltihopa. Men i alla fall. Nej, så då tänkte vi att vi testar lite. Han får vänja sig och ha sele på sig. Hedda har haft det, men det var när vi bodde, innan vi flyttade hit. För då hade vi liksom tillgång till en liten gräsmatta. Alltså det är så sjukt faktiskt. En granne till oss, deras katt... Går utan koppel ute. Alltså de går och rastar den ute på tomten här nedanför liksom. Alltså jag tycker det är så coolt. Alltså hon drar inte. Hon liksom bara hänger med. Hälsar lite på folk och sådär. Alltså det är så cool. Så cool katt alltså. Hon bara hänger med dem och så här vilar lite på bänken medan hon sitter på bänken och lite sådär. Alltså att det är lite dröm om man kunde ha gjort det med de här katterna också. Men det tvivlar jag på. Ja. Gud, jag känner mig helt speedad efter mitt pass idag. Och att jag har så mycket att göra. Men planerna idag i alla fall. Nu har vi tränat. Jag ska hoppa ner i duschen och börja sminka mig och göra målning. Klockan 11 ska jag ha salongsmöte. Men jag tror jag kör det digitalt för att hinna äta lunch under tiden. Vi måste multitaska lite grann. Så att jag tänkte passa på att äta lunch under tiden. Sen måste jag ner på stan. Jag ska hämta ut lite paket. Jag ska även fixa till mina bågar, tänkte jag. Om de kan fixa det. För att de, till mina nya glasögon, de håller på att... Alltså de åker ner på näsan. Så jag skulle behöva typ spänna dem lite bakom öronen. Eller hur de nu gör. Och sen så ska vi faktiskt iväg till min bästa vän. Och ta en kaffe i solen. För alltså hörni, det är fint väder idag. Det är 15 grader varmt. Så att, ja. Det ska det göras. Jag fick ett paket från Meds. Nu på morgonen, så himla lämpligt. Det är inget jättekul, men nödvändigt. Jag köpte påfyllning av mitt schampo. Jag älskar det här schampot från Ida Varg. Jag har testat, vilka har jag testat? Jag har testat fukten, plumpingen och den här. Och det här är ju för färgat hår. Men jag tycker faktiskt bäst om den här. Jag skulle vilja testa volymen, för jag tyckte inte plumpingen gjorde någonting för mig. Jag vet inte om det är så att man måste kanske använda något värmeverktyg till. Alltså såhär typ fönare för att få igång schampot och balsam. Alltså jag vet inte, men jag fick ingenting efteråt. För jag fönar typ aldrig mitt hår, för jag låter det själv torka hela tiden. Så därför märkte inte jag någon större skillnad på plumpingen. Men den här, alltså, åh, hörni, doften. Doften på den här. Nej, kunde man inte göra så här. Vi får göra så här.
Oh, alltså den luktar så, alltså jag stod och tänkte så här, vad är den här luktar? Den luktar liksom väldigt parfymigt, alltså så här, en riktigt god parfym. Vet ni vad den doftar? Den doftar precis som parfymen Black Opium. Alltså jag tycker att alltså den doftar precis som Black Opium. Så att gillar ni den så testa det här schampot. Riktigt, riktigt bra tycker jag. Nej men hörni, jag tycker vi kör igång med dagen. Jag ska börja med att duscha och sen så sätter vi oss och sminkar. Och sen är det dags för salongsmöte. Nej, precis. Mm. Perfekt. Nu är jag hemma igen. Alltså herregud, vilken dag det har varit. Alltså det har varit så himla fint väder. Och vi har suttit i solen och druckit kaffe. Ja men som ni sett. Alltså så himla mysigt. Det var så himla skönt att bara sitta ute i solen. Nu är jag hemma i alla fall. Och vi ska om ett litet tag börja på med maten. Alltså vet du vad vi ska äta ikväll? Så jag har längtat efter våran middag vi ska äta ikväll. Vi ska göra den här mackan. Den här Club Sandwich-mackan som vi gjorde i en tidigare video. Alltså det var ju så galet gott. Och men vi ska göra om den lite grann. Så nu istället för skinka och så ska vi ha en kycklingfilé som vi ska steka på lite innan och så tänkte vi. Men alltså så himla gott. Alltså när jag satt och redigerade den sist. Vet ni hur sugen jag blev på att äta den då? Så att jag hela den här veckan eller sen vi bestämde att vi skulle äta den då bara... Alltså jag vill ha den här mackan. Alltså den är så himla himla god. Så att ja. Men till den så tänkte jag pickla lite rödlök. Vilket jag aldrig har gjort för. Så att det är vad vi ska göra nu. Imorgon ska vi även äta hos mamma. Ska hon bjuda på lite middag. Så då tänkte jag att jag tar med mig lite picklad rödlök också. För att det kommer ju bli lite över. Så att det är vad vi ska göra nu. Pickla lite rödlök. Jag har faktiskt aldrig gjort det. Det är jätteenkelt. Så jag förstår inte varför man inte gör oftare faktiskt. För det är ju så gott. Och som jag sa, picklad rödlök i tacos. Missa inte det. Alltså herregud, det är ju det godaste som existerar. Två normalstora lökar, men då tar vi kanske de där då. Och sen är det ju bara socker, ättika och vatten. Jättesmidigt. Jag tar Ikas recept bara på picklad rödlök. Det är bara att ta någon. Så att vi testar det. Så då börjar vi med att skära upp och skiva lök. Och sen göra själva lagen. Gud, så smidigt.
Alltså, herregud vad det där var gott. Oh, helt slut. Nu har det gått lite en tid senare. Vi fastnade framför en film som hette Unhinged på Netflix. Den var sisådär, men den var så spännande. Alltså den var så galet spännande, så därför var vi ju tvungna att se klart den. Men alltså Russell Crowe, han spelade, alltså jag tror aldrig jag har varit med om någon så stark psykopat någonsin. Kommentera om ni också har sett den. Alltså herregud, jag har varit nästan rädd. Alltså så här, jag har aldrig sett en sån blodkall psykopat i mitt liv någon gång. Ja, men vi kollar för klart på det. Men den var väl sist och där, så att ja, helt ok eller vad man ska säga. Men maten var som sagt helt drömmig. Och jag fick ändra om picklade rödlöken, för att jag tror att mina lökar klassades som dubbelsats egentligen. Så jag skulle haft en lök till, en deciliter, så jag fick bara värma på en till. Och alltså herregud vad gott det är. Alltså picklad rödlök på allt. Jag kommer nog bara ha det på allt, för att det är så galet gott. Nu har jag på Masked Singer här i bakgrunden, så jag tycker det är så himla roligt att titta på. Men jag tänkte nog sätta mig och göra en thumbnail till veckans video. Och den ligger redan uppe på kanalen, så den har ni förhoppningsvis sett. Och har ni inte sett den, så kika på den. Glöm inte det. Jag tänkte nog bara fixa det. Och alltså hörni, ni måste ju se. Alltså jag vet inte vad som har hänt med det här, men ni måste se. Alltså har ni sett djungeln som börjar bli här? Alltså herregud. Men fortfarande organon still going strong där. Och lika myntan. Den är lite segstartad, men jag måste vattna här, så det tänkte jag göra nu. Här har vi även persiljan. Den going strong också. Men alltså herregud. Åh, tänk att vi snart kan fixa här ute. Och jag måste bara putsa fönstren först. Men gud, åh, alltså jag har såna visioner. Balkongen ska bli så mysig i år. Alltså den var mysig förra året, men i år ska den bli ännu mer mysig. Jag tänker att vi ska köpa ännu fler lampor och så här mysbelysning. För alltså det är ju det bästa att sitta här ute när det börjar bli lite lätt skymmigt och de där tänds. Alltså det är drömmen! Glad lördag på er. Hoppas att ni mår bra. Jag mår jättebra. Vi har precis varit och stödhandlat som ni har sett. Och handlat lite inför ikväll. För ikväll så ska mamma bjuda oss på mat. Och hörni, vi ska äta tapas. Nej, men snälla någon. Alltså, jag älskar idén med att småplocka mat. Och vi har bara valt sån mat som vi gillar. Och sånt som vi, ja, men är lite sugna på. Och så, så att, alltså jag är så taggad på maten. Jag tänkte faktiskt göra en dessert. Och jag ska göra en gino. Alltså jag vet inte hur länge sedan det var jag åt gino. Det är ju svin, enkelt och supergott. Så det tänkte jag göra. Det är väl egentligen planen för ikväll. Att vi ska över till mamma, vi ska äta mat. Och ni får självklart hänga på ni också. Så får ni se lite vad vi
vad vi tänker är gott till tapas. Vi har absolut inget som helst tema, kan jag ju säga. För ibland kan man ju ha så här typ mexikansk tema eller fisktema eller korvskärk liksom, ni vet sånt. Det har inte vi. Vi har verkligen blandat allt som vi tycker är gott. Så att så är det. Alltså hörni, det är helt galet vad mycket bin vi har på balkongen. Alltså ni måste spana in dem. Ser ni hur mycket bin vi har? De har kommit hit. Alltså de här kommer varje år. Så här i maj. Så stannar de här hela maj och sen försvinner de. Så jag tänkte faktiskt att vi... Titta, de sitter här. Där sitter de liksom och solar. Alltså jag tycker ju de är jättesöta. Och då vill jag ändå slänga in där att jag gillar inte insekter. Det finns två sorters insekter som jag älskar, som jag blir lycklig när jag ser. Och det är humlor och fjärilar. Alltså det kan vara det sötaste som finns. Men jag har börjat gilla bin, speciellt de här bina som vi har. För jag pratade med en tjej på Anticimex och sa det att det vimlar. Alltså det måste vara något bor någonstans liksom. För det är så himla mycket bin. Men hon sa att det är sån här, eftersom vi bor i betonghus, så är det sån här murarbin, eller vad det heter. Och de är liksom bara... under en månad typ. Och sen så försvinner de. Så att ja, jag känner att det är helt okej. De kan hänga här bäst de vill. Och de är ju inte aggressiva. För är det någonting jag hatar och är livrädd för, så är det getingar. För alltså, jag har blivit stucken extremt mycket när jag var liten. Jag kan inte sitta still, för jag vet att de där bästerna, de vill göra en illa. Men inte bin. Inte alla bin i alla fall. Och de här ska vara väldigt lugna. Jag vet, Tobbe han satt ut en gång och hade den på benen som bara hängde liksom. Så att, ja. Jag tänkte i alla fall äntligen att vi ska dra igång ett vattenbad till de stackars små bina. Så att de har lite vatten. I morse så regnade, alltså jag vaknade typ, vad kan ha varit, 5 eller någonting i morse. Av att det stormade ute. Och jag älskar sommaren. När det är storm, höll jag på att säga. Absolut inte när det är storm. Men ni vet, när det regnar och åskar. Jag tycker det är så mysigt. Jag älskar det. Och så som vi bor nu så hör vi väldigt sällan. Vi hör bara om det regnar på fönstren för att vinden liksom ligger på. Vilket den gjorde. Så det typ piskade mot fönstren. Men det behövdes verkligen regna. För alltså det har varit så torrt här. Men så då tänkte jag, då har ju de fått lite vatten. Men jag tänker, vi ställer ut den ändå så är den redo liksom för sommaren. Och till mitt insektsbad så kommer jag använda mig utav ett litet fat. Just det här fatet tillhör faktiskt en glaskruka. Och det här blir perfekt, för vi har ju som sagt inte mycket space ute på balkongen. Så därför tänker jag att den här blir bättre än ingenting. Annars skulle jag vilja ha några stora liksom fina fat och lite sådär. Men sen så ska vi äntligen använda oss utav alla kulor jag köpte. Och här har vi kulorna. Alltså hur fina kulor. Jag tycker de här är så galet fina. Visst, det är liksom helt svart. Och så kände jag för att gå på ett litet blått tema. Jag tycker det är så himla fint. Men även de här gillar jag. Och de här har jag köpt på Lekia. Så liksom, ja, där finns spelkulor liksom. Jättefina i alla fall. Så... nu ska vi liksom lägga ner lite kulor. Jag får ju inte plats med allt. Så jag tänker lite grann i alla fall. Några utvalda. Så ska vi fylla på med vatten sen. Sådär någonting. Det vart 3 stycken lite större kulor över. Men vart inte det här fint? Jag gillar det här lite liksom pärlemorsvit och lite svart och grått och blått och halo och ja. Ah. Jag tyckte det här blev jättebra i alla fall. Kommentera vad ni tycker. Så,
då får vi se om de kommer hit och dricker lite vatten. Men nu tänkte jag faktiskt försöka hitta någonting att ha på mig ikväll. Jag vet inte alls vad jag ska ha. Det typiska problemet så jag hittar ingenting att ha på mig. Oh, vad jobbigt. Jag känner att jag måste fixa till mig lite. Jag känner mig jättetråkig. Alltså, det här håret. Nej, det funkar inte. Så det ska vi fixa och ja, jag ska försöka hitta någonting att ha på mig. Inte precis göra mig i ordning, men alltså jag måste fixa det här först, kolla. Alltså, det är någonting, oj. Det är någonting vitt som växer liksom på den här jorden och jag tycker att det inte händer någonting med min pelargon, så jag måste nog plantera om den. Nu har han ju nyligen fått vatten så han ser väldigt blöt ut, men alltså han ser inte så glad ut. Så att vi gör det lite snabbt nu innan jag gör målning, fixar och planterar om så att han får lite ny jord. Jag vet inte alls vad det är. Nu har han fått nytt jord. Nu hoppas jag att han mår lite bättre. Jag vet inte alls vad det där var. Det där vita var för någonting. Nu ska han också få lite nytt vatten. Så hoppas jag att han växer på sig. Han känns liksom lite mesig. Men nu är det i alla fall dags att fixa håret. Kanske bättra på make-en lite. Och sen bara byta om. Och så här blev outfiten. Svarta byxor, svart t-shirt och min jacka. Och min väska. Hej! Så, ja, festligare än så blev det inte. Nu drar vi mot mamma. Här har vi tapasen, alltså herregud. Vi har parmesanchips, tzatziki, mozzarella och tomater, lite feta ost och oliver, nachochips, salsa, så var det chili hummus, eller spicy hummus, picklad rödlök, mango avokado salsa, lite grönsaker, morötter och gurka. Det här är ju livets gucka. Vi kallar det för gucka, jag vet inte vad det har för namn egentligen. Magi i alla fall. Mer parmesanchips. Vitlöksbröd. Lite grejer att använda till rörorna. Och våra quesadillas. Vi freebasade, så vi hoppas att de blir bra. Men nu ska vi äntligen äta! Vi köpte ju de här idag. Dadlar med sur kolasmak och sweet peach. Mamma och Tobbe har redan testat dem och jag tänkte testa dem nu. Jag har aldrig, alltså jag gillar inte dadlar, så jag vet inte, oh. Mm, det luktar ju väldigt gott från dem. Vi börjar med surkola. Mm.
Alltså smaken var ju god, men jag gillar inte konsistensen alls. Mm. Jag testar peach. Mm. Jag tror jag kan vänja mig konsistensen med dem. Men smakerna var jättebra. Dave and John's. Mm. Helt okej. Okay. Nu ska vi äta Gino. Så vi ska alldeles strax slänga in den här i ugnen. Jag ska på lite vit choklad först bara. Jag körde på såna här knappar. Jag tänkte det är smidigast. Hörrni, jag sitter faktiskt och redigerar den här helgvloggen nu och jag inser att jag glömde helt bort att avsluta den. Så jag tänkte att jag slänger in ett litet avslut här. Jag hoppas att ni tyckte om den och glöm inte bort att gilla, kommentera och prenumerera om ni inte redan gör det. Tusen tack för att ni tittade. Vi syns igen i nästa vlogg. Ha det så bra. Hej då!